Det ska lagas lite mat. Ja, en mustig höstgryta. Vi har här en bit nötrulle. Ja, det är ju kalvkött. Så vi ska göra grytbitar av den. Lagom bitar. Jag hittar den här i frysen här hemma när vi inventerar vad vi har hemma. Ligger. Man kan använda högrev egentligen. Men fint kalvkött funkar lika bra. Där var köttet uppskuret. På med plattan. Smör. Två matskedar ungefär. Lägg i köttet. Salt. Och vitpeppar. Bryner vi köttet på alla sidorna. Nu bannar mig lättare att vända med en pincett så här. Så köttet får lite trevlig färg. Lökpulver, tesked och en halv tesked herbamare. Ja, det är fel för lök och purjolök. På med vatten. Fond, kall fond. Krossade enbär. Ja, allting kommer stå när jag beskriver exakt vad jag har haft. Lagerblad. Det måste. Svart vinbärsgelé. Matsked. Kinesisk soja. Och balsamico-vinäger. Det går bra med rödvinsvinäger också. Det var typ sån här. Och hackad timjan. Färsk. Ja, det går bra med torkad också. Men nu har jag färsk på balkongen. Grädden ska dit också. Jag använder mig av Floras matbas. Och så rör vi runt lite grann. På med locket. Och så sänker vi något så ska den förstå puttra i 50 minuter. Skogens guld. Kantareller. Ska pressa på de här lite grann. Det ska i lite smör. Och sen ska det i grytan. Och den här grytan serveras då med kokt potatis. Jag tar lite flytande smör och rapsolja. En ungefär matsked. En lite vit peppar på svampen. Likaså salt. Lite vetemjöl, två matskedar i en halv deciliter kallt vatten, så rör vi ut det. Det ska bli redning. Så nu är det klumpfritt. Men svamp sköjda. Svampen sköj. Vi måste ju smaka av såsen. Fantastisk, men lite mer kinesisk soja vill jag alltid ha. Så. Det är bra.
den får stå och puttra nu tills potatisen är klar. Ja, vi kan ju släcka den om en 10-15 minuter kan vi släcka den som potatisen hinner bli klar. Och eventuellt lite redning i som jag gjort ordning. Det kan jag redan ta i nu. Så blandar vi runt. Jag tror inte det behövs mycket mer än 2 matskedar av redningen. Fantastiskt. Ja, nu är det dags att smaka av grytan. Lite nymald vitpeppar. Salt. Ja, det har en sån fantastisk smak. Vi låter den nu stå här på eftervärme 60 grader tills potatisen är klar. Ja, nu är det dags att plöjta. Lite potatis. Och sen har vi den där mustiga grytan, köttgrytan, höstgryta. Med härliga kantareller. Och ett par lingon sådär ovanpå bara strösslat. Och en liten klick svart vinbärsgelé. Men då är middagen klar. Låt mig presentera höstgryta med svamp och enbär. Ja, ett par lingon. Alltså riktigt trevligt. Ack, så gott. Ja, men tack för att ni kollar på min kanal. Jag hoppas att ni inspirerar att laga en höstgryta. Så ses vi ett kommande klipp. Får ni ha det. Tja!